Tjolupa och välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra ut i världen, för det är det mest helt enkelt. Ja, lite sjukvård som sagt. Par dagar till tror jag, sen börjar jag bättre. Men, jag har sett en annan YouTuber och har testat det jag ska testa idag. Marabou Dime smak. Inte sponsrad, de tror jag. En sån här gick på, jag tror 25 eller 30 på 30 spänn, 25 eller 30 spänn på Matsmart. Så inte sponsrade som vet om det. Så Matsmart, kolla på den videon, får ni jättegärna sponsra mig här faktiskt. Men, vi tar ut den här med. Hula. Så sen lägger jag på locket. Okej. Ja. Och jag hoppar den. Jag tror så här. Som ett litet ägg. Jag tror man ska. Nu så här nej. Det är med mjölkbröd med hasselnötter och daimfilling. Man känner hasseln så gör man. Daimfillingen. Jag vet att det finns olika sådana andra. Jag tror det finns tre som är olika. Jag hittar de andra två nästa gången när jag består härifrån, tänkte jag. Betygsättning från 0 till 10. Ja, man kan få en 9 och 10 helt enkelt faktiskt. Så helt okej. Rekommenderar att köpa den faktiskt. Jag hoppas att ni gillar en video att testa Marabou Dime Treat med mjölkchoklad och hasselnötter. Så syns vi i nästa video. Tja tja.